Hej allesammans och välkomna tillbaka till Kirby Sims och nästa avsnitt av Decades Challenge. Jag tror det är avsnitt 22 faktiskt. Tiden går fort när man har roligt och jag spelar inte ens in de här särskilt ofta, men det känns som att jag startade säsong 2 alldeles nyss. Vi är hos Melker, han är på jobbet och han har fångat en kattunge. Melker lämnar platsen där en mystisk mordbrand just startat, fullastad med värdesaker från den brinnande byggnaden. Oj. När han upptäcker en kattunge i ett fönster på övervåningen ska han använda värdefull flykttid på att försöka hjälpa djuret eller bara sticka innan polisen dyker upp. Oh my god! Nej men lägg av! Han kan ju inte lämna en kattunge, han måste ju hjälpa den. Melker klättrar upp i träd i närheten och lockar ut kattungen från fönstret. Han var tvungen att släppa en låda med byte för att klara det, men Melker är ingen kattungemördare. Nej, det är han verkligen inte. Och han verkar ha överlevt själv och inte hamnat i finkan, så det är bra. Okej, går hunden ut eller? Var tog den vägen? Ja, där. Det är 22 och 19 och Ella är hemma då. Vi kan väl ta en liten promenad med boven. Varför inte? Oj. Så. Jag vet inte vad Ella har för behov. Hon är lite hungrig bara, så i övrigt är det lugnt. Det är så gulligt när hundarna ligger och sover i soffan så här. Jag älskar det här vardagsrummet. Det är så litet men så mysigt. Jag bara älskar det. Så när hon har kommit in med hunden om en stund så tänker jag att hon får... Åh, hon trampade i bajs. att hon får tända en brasa och kanske ta en liten drink i fåtöljen här framför brasan. Trädgården ser ut att må bra, så det är bra. Ska du ta en promenad eller? Så ja. Det var dubbla grindar där såg det ut som. Oopsie. Ser, det sitter en grind där under. Testa att sälja den. Här är en grind va? Så. Weird! Duktig vovve som kissar på promenaden. Det här med djurpromenaderna förstår jag mig inte riktigt på faktiskt. För en kort promenad tänker inte jag borde ta liksom 3 simtimmar eller vad det tar. Så det är lite irriterande. Nåväl, hon får komma hem snart och tända brasan här. Och så ska hon få hälla upp en dryck och vi tar en Yorkfields klassiker. Gött, tänd brasan. Och så kan du sitta här. Det är precis det här som det här rummet är till för. Åh nej, hon behöver kissa först, okej. Okay. Kissa först då. Så det inte sker några olyckor. Och så kan du fylla på husdjurs matskålarna också. Herregud, det är alltid saker man måste ta hand om innan man kan bara slappna av. Precis som i verkliga livet. Oh! Melker har blivit befordrad till storskurk. Han har snott en bok på jobbet också. Nu tjänar han 9 simdollar mer i timmen, vilket blir totalt 32 simdollar i timmen. Han har fått 804 simdollar i bonus och nya kläder. Varför har de så mycket pengar? Kom ner från hennes hushåll, eller? Jäklar, de är rika. Hans nästa pass är på onsdag klockan 20. Ja, men han, Winston har fått mat. Det är lugnt. Det där är Aiko, va? Vart är Winston då? Där! Han går ut och hälsar på huset. Ja, vi kan ge honom en stor god bit. Och så kan vi leka. Och klappa. All right, nej men sitt här. Sitt här. Och läs din nya bok om arkeologi. Jag tror att hon är väldigt intresserad av arkeologi. Och nyfiken på det. Härligt. Fortsätta träna på sitt kan han göra med Winston också. Jag har inte lärt mig vad de här hundarna heter riktigt ännu.
Bra, de har roligt. Vad mysigt det var här, kolla! Älska eldstäder. Nu har han fått dressyrfärdigheten också. Hon skaffade ju lite grann av den förra gången vi spelade med det här hushållet. Sen vill jag att han ska komma in när han har lekt klart med Winston. De behöver ju gå och lägga sig såklart. Klockan är 3:30 på morgonen. Och det är sommar så eldstaden behöver ju inte vara tänd så himla länge för att värma upp huset direkt. Åh, Winston kan sitta nu! Ja! Kul! Duktig, Vove! Tiru, Swaby! Jag tycker att han ska komma hit och krama henne. Och hon ska berätta för honom om sitt nya intresse om arkeologi. Kan diskutera arbete också. Så om hon slutar läsa lite grann. Diskutera intressen. Du behöver inte lägga in boken i bokhyllan. Du kan bara stoppa den i din katalog istället. Eller så det inte tar så lång tid. De här är gulliga. Jag älskar det här paret. De är så fina. Han har ganska långt kvar tills han blir åldring, va? Eftersom han är sladdis. Nio dagar kvar till åldrande. Jag tror jag kommer ha lite ångest när han blir åldring faktiskt. Lillgrabben Melker. Okej, jag tycker att de ska mispisa lite igen. Faktiskt. Och enligt reglerna så får man ju inte myspysa i Decades Challenge. Man måste bara försöka skaffa barn. Men Ella kan inte få barn eller har lite svårigheter med att få barn. Så för dem går det bra. Åh nej, hunden är sjuk. Så det blir ett undantag här. Och sen får väl de sova då. Oh, typiskt att hundarna blir sjuk. Det gillar jag inte. När är nästa arbetspass för Melker? Liten stor skurka. Vilken nivå är det? Nivå 5. Ja, just det. Jag vet inte vad Winston skäller på kylskåpet. Gud, jag älskar det här huset. Det är så fint. Jag har fortfarande inte tröttnat på det. Det är ett väldigt, väldigt bra hus. Kolla bara. Love it. Ska du sova, Melker? Inte spela kort. Gå och lägg dig. Han är ju helt slut. Nu har hon sovit riktigt länge. Hon måste ta Winston till veterinären. För att åtgärda det här lilla problemet. Så det ska vi göra. Nu åker vi. Han får fixa frukost så länge. Så. Bra, vi har ingen veterinärklinik i... vad heter den här stan? Windenburg. Jag fick en lite hjärnsläpp där. Vi får åka till Brindleton Bay. Till den här veterinärkliniken som ni har sett ett par gånger förut. Så, vi följer med in i undersökningsrummet. Bra att veterinären hade tid direkt. Oj. Jag tänkte hälsa på veterinären, men det gick inte.
så. Vi tar en kostsam behandling, absolut. Det har de råd med. Så rika som de är, herregud. Så, nu ser Winston ut som han ska. Bra. Då kan vi krama honom. Så ja, men vad bra. Då byter vi till Melker och så tar vi hem de andra två. Har han fixat någon frukost, tror jag? Han har ätit där, va? Får se om det finns någon mat kvar till henne då. Äppelmos. En bra frukost. Slash lunch. Han kan ha lite grann på tal där. Jag ska öppna den här bokhyllan och plocka fram den här arkeologiboken. Och sen tänker jag att de ska få åka på en liten semester till Selvadorada. För jag tror att Ella, hon är ju typ chefskurk, högsta nivån i den kriminella karriären. Hon är intresserad av lite skatter och utforskning och sådär också. Ja. Det är en så gullig liten familj det här med hundarna. Vad stod det? Läxa upp för att ha hoppat på bänkar. Men vi ska åka på semester. Vi tar med oss hundarna. Absolut. Det här kommer passa dem jättebra. Att åka och utforska lite. De vill spela kort tillsammans. De är så härligt skurkaktiga på något vis. Spela poker och... åker på arkeologiresor. Gud vad spännande. Nu hoppas jag att vi hittar något bra ställe att hyra här. Frågan är då om de vill bo nere på byn eller här uppe någonstans. Djungelbungalow. Kullens grupp in. Kolla vad fint. Nej men gud så gulligt. Gå hit. Det finns inga djurmatskålar så det måste vi fixa så inte hundarna råkar svälta ihjäl medan de är här. Men gud vad gulligt det var. Och så finns det sovrum på övervåningen också. Ja, härligt. Jag kan tyvärr inte lägga till grejer. Men vi ska åka till marknaden på en gång tycker jag. Så det gör vi. Så får jag kanske gå ut ur spelläget och lägga till lite husdjursmatskålar och någon bädd och sådär sen. Jag har ju fixat lite andra kläder till dem också. Så jag vill att de ska ta på dem. Hon har det och han har också en liknande. Beställ drinkar åt grupp. Vi kan beställa lite espuma agria. Och hälsa. Och sen ska vi vänta på att marknaden ska öppna så vi kan köpa lite saker som man kan ha med sig ut i djungeln. Oj! Gud vad hon dansar. Ska hälsa på alla människor här. Ja.
Uh-huh. From Karo Musti. This samba. Dag dag. Karaza. Urizap. Rolshpa. Quas. Unia. La la la. Har de fått en första smakbit av salvadoriansk kultur? Vad bra, nu har marknaden öppnat också så man kan handla lite igen. Jag vet inte vad de har fått, jag ska kolla det. Vi har fått en machete och en spindelolja. Så vi ska köpa lite mer, en till machete. En till spindelolja, vattenfall, vattenfall, vad är det här? Plasma fladdermusbete kan vi ta en av. Flytande kick. Den blomman är bra och sen ska vi ha fältranson. Handla på med allt. Allt. Köper lite fler fältransoner innan de tar slut. Vi kan äta lite empanadas också. Ja, men massa pengar här. Och buñuelos. Pastel de camarão. Jag vet inte ens vad det är. Ingen aning faktiskt. Så ska vi ge oss direkt ut i djungeln sen när de har ätit. Oj, oj, oj. Hon är väldigt varm. Hon ska få gå in. Hon brinner upp. Sätt det här istället. Han också är varm. It's too hot! Det kan bli svårt att ge sig ut i djungeln om det är så här varmt alltså. Hur går det för hundarna då? Kan ni gå in någon gång? Så. Jag väntar faktiskt nu. Jag vill ge mig ut i djungeln men det är så himla varmt än så länge. Så jag ska se om de kanske kan ta sig ut när kvällen närmar sig istället. Mm, här har vi lite husdjursmatskålar. Vi tar två sådana då. Och så kan vi köpa ett... Behöver vi något mer? Nej, vi kör på det. Vi ska diskutera lite lokalt arv och sånt här. Klaga på värmeböljan, tror jag Melker har lite svårt att hantera den. Och prata om sevärdheter. Kan utföra lite rackartyg också när vi ändå håller på. Går det bra med här med hunden? Där har hunden att sitta. Mm, det är fortfarande jättevarmt, höll jag på att säga. Kallt. Det är fortfarande jättevarmt. Mm, jag vill ge mig ut i djungeln, men det är för varmt. Vi ska fråga om djungeln. Och bara försöka ta reda på lite grann om kulturen här. Det finns en del bra fiskeplatser i djungeln. Se på sköldpaddorna. Winston lär sig att inte hoppa på bänkar. De är ganska trötta så det får kanske bli en tidig kväll ikväll. Och så får vi hoppas att de kan ge sig ut i djungeln morgonen. Och sånt.
Det brinner! Släck. Släck honom, tack. Släck honom. Släck, släck. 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 Snälla. Snälla, släck. Och där börjar sprinklen funka. Tack, det var på tiden. Oh, herregud. Jösses. Var tog den andra hunden vägen? Där. Gud, jag trodde för en sekund att Melker skulle dö där. Det var ju skönt att han inte gjorde det. Det var en liten simtur. Sådär, då kör vi då. Ut i djungeln, vet jag. Och hon är väl ivrigast på det här äventyret. Så hon får göra äran att röja vägen med machete. Jag tänker vi tar med oss hundarna också. Får vi se hur bra det går att ta med sig dem ut i djungeln. Det ser inte ut att vara fullt lika varmt idag. I alla fall, så det är ju skönt. Oj, det är en helikopter. Coolt. Jibsy. Hår is up. Lämt in för natt. Yes. Hon är igenom. Kul. Han borstar hunden. Får se, får vi upp något meddelande om vad som händer. Nella kommer ut i en glänta vid ett vattenhål, får hon syn på en liten familj vattensvin som är där för att dricka på eftermiddagen. De är väldigt söta, men den minsta ser lite svedd och uppjagad ut. Ska Ella försöka ta reda på vad som är fel eller lämna dem i fred? Hon kan närma sig försiktigt, tycker jag. Hon är en nyfiken person. Ella sitter länge med vattensvinen tills de inser att hon inte är något hot. Ella närmar sig sakta det skadade vattensvinet utan att skrämma det. Efter att ha sköljt av vattensvinet i vattnet undersöker Ella det för att se att det är okej. Det verkar inte skadat utan bara lite skrämt. När vattensvinet simmar iväg lägger Ella märke till något som blänker i vattnet och fiskar upp en belöning. Kul! Wow! Hon är igenom. Vad var det för belöning hon hittade? Oj, en diamant! Wow! Oh, avokado. Då ska vi se vart vi ska ta vägen. Varför inte röja här? Härligt! Vi går igenom här, tycker jag. Kul med avokado. Det kanske de kan lyckas plantera hemma i Windenburg. I sin trädgård. Älskar de här stora bladen. Kommer hon igenom här också? Det tror jag nog. Oj, hon grät. Hon tappade sin machete. Men det är lugnt, vi har en till. Åh nej, Winston har blivit biten av en ekorre. Vad händer på andra sidan här då? Köttätande rankor. Ella är på en riktigt trevlig vandringstur i djungeln när hon plötsligt hör en sim skrika i närheten. Hon rusar i riktning mot skriket och hittar en sim som blir angripen av en köttätande växt. Vad ska hon göra? Ska hon ta simmen och springa? Eller skapa en avledande manöver? Eller förvilla växten med spindelolja? Ta simmen och spring, tycker jag. Den stackars plågade simmen verkar vara stel av skräck. Eller hoppa in, hugger tag i simmens hand och börjar springa. Efter en kort spurt halkar båda samtidigt och glider ner för en ledig slänt. De är lättade över att ha kommit undan den köttätande växten. Men de är skitiga från topp till tå. Ja, men det är helt okej. Han ska följa efter, tycker jag. Och sen tror jag att det är dags att avsluta det här avsnittet här. Vi fortsätter det här djungeläventyret i nästa avsnitt. Så ses vi då. Ha det bra så länge. Hej då!